någonting som har hänt med min nacke. Jag har typ, kan inte kolla åt det hållet ordentligt. Eller jag vet vad som har hänt. Jag skrapade, vad heter det? Trappan i lokalen igår. Då stod jag så här. Och så i morse när jag gjorde någonting hastigt och bara... Så nu känner jag att det spänner och drar hela vägen ner mot nacken. Det går nog snart över. Jag måste bara värma upp fredagen. Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Det är ju som sagt fredag morgon. Och jag har ganska så här lugn start på dagen. Jag ska spela in ett samarbete. Och sen om en timme ungefär. Då har jag ett teamsmöte. Ett väldigt roligt teamsmöte. Och det är nog en timma, så då är det lunch. Och blir min nacke bättre så ska vi åka till lokalen och fortsätta att slipa trappen. För att trappen ska ju målas och renoveras om. Och Fredrik sa det till mig, han bara, det är ganska stort jobb, Mimmi. Och jag bara, det går fort. Nej, alltså jag stod där igår i 5 timmar och jag har kanske kommit halva trappen. Så att, ja, det tar lite tid, men jag tror att det blir väldigt, väldigt fint i slutändan. Alltså det kommer bli väldigt, väldigt bra. Jag känner mig, jag ska visa min outfit idag. Jag känner mig lite mob wife. Alltså, det är nya clean girl, så att säga. Om man kollar på TikTok och följer trender och bla bla bla. Tända lite så vi ser. Det är mob wife, men jag menar. Jag har en body och jag har mina... härliga så här satinbyxor från Naked, bodyna från H&M. Och men jag känner bara, känner inte. Jag känner mig lite maffia wife. Fast alltså jag har tofflor också. Från lager 157 och kopp från MV Keramik på Instagram. Hon är otrolig. Och den här koppen, alltså jag älskar den här koppen så mycket. Så nu ska vi spela in samarbete och det är till Instagram så ni ska inte få se det här. Och hoppa in i teamsmöte och bara kicka igång dagen. Och sen är det massor med roligt som händer i helgen. Alltså, ja, fullspäckad helg som vanligt. Om vi ska trycka på eller inte och vi har väl bestämt oss att vi ska liksom satsa gärna på året. Mm, exakt. Mötet gick jättebra. Tänkte inte att jag skulle verkligen vilja luncha med Hampus idag, min kompis. För vi har alltså försökt få till den här lunchen nu i 2 veckor, vilket inte har gått. Men ja, han kunde inte idag heller. Så att jag ska göra mig lite äggröra, tänkte jag. Och jag blir lite, alltså jag blir fan osäker om jag kan... fortsätta slipa trappen idag för att jag har så, alltså jag har så ont i min nacke. Oj, där är ett rådjur. Oj, vad springer. Nej, men jag har så ont i min nacke. Så att jag, det är liksom den här positionen. Och jag tror inte jag klarar av. För jag vill inte göra illa mig någon mer nu. Jag vill ju bara kunna träna och hålla på ordentligt. Jag vill ut i skidspåret. Jag var skitdålig på att vara i skidspåret. Och jag vill inte att Fredrik ska få rätt. För han är min största supporter. Absolut. Men när det kommer till typ såhär, att jag skulle köpa skidor till exempel. Han bara, jag kommer inte använda dem. Han tycker liksom inte att jag skulle åkt och köpt nya skidor. Han bara, köp begagnade. För du kommer inte använda dem. Jag vill liksom inte att han ska få rätt. För jag vill ju använda dem. Och jag har ju använt dem. Men nu har det ju varit väldigt dåligt på hur senaste. Men det är för att jag har haft mitt ryggproblem och varit sjuk och allt det där. Jag det. Så jag vill verkligen bara ut i spåret. Men i helgen kommer jag inte hinna ut i spåret någonting. För att Fredrik ska bort. Så att jag är ensam med kidsen. Då kan jag inte åka ut och spåra någonting. Så lite äggröra och kanske lite yoghurt. Granola. Jag är sugen på.
Hej. Jag ska ju alltid ta en tugga när jag startar kameran. Fy fan vad otrevligt. Jag har inte fått jättemycket vloggande gjort idag för att jag har suttit med mobilen och redigerat och fixat och greja. Känner att min nacke börjar bli lite bättre, men jag har fortfarande jävligt ont, men jag ska sluta klaga. Nu ska jag åka hämta barna och jag tänkte att vi skulle fredagsstanna lite. Vi ska köpa lite taco grejer. Jag tänker att vi ska äta lite middag idag. Vad skulle jag säga? Jo, alltså gud, mitt huvud. Jag tappade helt. Jo, jag har varit lite på krigsstigen idag. Eller jag känner att jag är på jättebra humör. Jag är ju fortfarande min så här happy spirit och väldigt glad. Men samtidigt ganska arg. För att jag läser kommentarer. Och det här med att jag stör mig faktiskt så otroligt mycket på att jag inte får vara glad. För alltså hur kan ni störa er på det? Att man är för glad? Jag fattar inte det. Det har jag insett också. Jag har insett, det har verkligen kommit som en blixt från klar himmel, att jag är en otroligt positiv person faktiskt. Jag ser liksom det fina i så litet. Alltså förstår ni? Jag är ofta så här. Alltså visa någonting till mig. Bara den här. En snusdosa. Då är jag så här. Åh! En snusdosa! Wow! Eller typ så här. Mat till exempel. Ja men typ så här. Äter vi hemma hos någon och jag tycker det är gott. Då säger jag bara. Gud vad gott det var. Alltså förstår ni? Även fast jag kanske inte liksom, det är det goda att se ätit. Men jag är en sån person. Jag är en positiv person. Och jag är en person som ser men det fina i ett litet. Men som nu, att det är fredag. Alltså det är fredag! Alltså det jag kände i hela min kropp att det är fredag. Även fast det är fredag. Alltså det är fredag varje vecka. Men förstår ni vad jag menar? Jag är bara så här. Jag är en positiv person. Och jag stör mig på att ni stör er. Okej? Inte alla då. Det kanske är samma person som stör sig på att jag äter samtidigt som jag pratar. Men nu, som sagt, jag ska åka hämta barnen. Vi ska åka handla lite. Vi får se hur lång tid det tar. Fredrik är kvar på jobbet för han har ett sent möte. Som han måste ta. Och så jag ska åka med dem på Coop själv. Men det går bra. De är så duktiga och stora nu liksom. Alltså det är också så här, jag såg någon reel att man har liksom, man har kommit över den där tröskeln från att ha minisar till att ha större barn. Alltså det är fantastiskt, vill jag medge. Otrolig känsla är det. Vill bara säga det. Vi pälsar på oss. 16 minusgrader ute. Jag fryser redan. Vet du vad det här är? Det här är liksom upploppet till att du ska bli en racingmamma, det fattar du va? Ja, jag tänker att nu ska vi förklara. Du ska bli en sån här pitwoman. Pitwoman? Ja, fast alltså man in the racing pit. Ja, jag fattar. Eller stable, nej inte stable. Vet du stallmästare eller han som är chef i stallet? Racing. Stable. Chief. Jag ska förklara nu vad som händer i helgen. Fredrik ska åka. Du och Leo ska åka totalt. Det är inte så många mil, men det tar lång tid. Det är väl jättemånga mil? Det är 60 mil, det är inte så långt. 120 mil. Mm. Det är totalt eftersom vi ska åka fram och tillbaka. Ja. Imorgon bitti klockan 6 ska Fredrik och Leo åka med släpkärra ända ner till Vara. Jag gissar nu, jag killgissar, Östergötland. Är det Östergötland? Jag vet inte. Eller är det Västra Götaland? Jag vet inte. Jag vet inte var gränsen går riktigt. Men Fredrik har ju en dröm. Och nu har det ju även blivit grabbarnas dröm eftersom du har hypat upp dem så otroligt. Att de ska börja köra karting. Nej, Västra Götaland måste det vara. Så är det. Nej, det står Östergötland. De ska börja köra karting, våra söner. Mm. Grabbarna. Mm. Så att Fredrik, du ska åka ner dit och köpa två go-karts. Mm. Och vad heter det? Hjälmar och kläder, handskar, alltså fötter, det, inte jag säga. Det som passar.
Ja, men exakt. Vi har hittat en familj där som har hållit på med det och de har nu slutat. Och ska sälja allt. Och det är till ett väldigt bra deal. Så att du känner så här: I need to take it and I need to go now. Yes. Så att, för det här är liksom bestämmelse i veckan. Jag bara, kan du vänta här? Det är någon vecka till? Nej. Heter man Fredrik Heres så kan man inte vänta. Nej. Det är därför saker det är därför jag älskar dig. Det är därför saker och ting vi gjorde också. Ja. Så Fredrik och Leo ska åka på roadtrip imorgon. Ja. Jag är väldigt nervös faktiskt. Jag vet inte. Jag är inte så nervös när du åker själv. Men när du ska med dig en av grabbarna, då känner jag bara... Men han kommer sitta där liksom i sin barnstol med benen i kors. Mm. Men det är det, alltså vi har ju också förklarat för honom att så här, vi det är långt Leopold. Han bara, ah, men det spelar ingen roll. Vi kan, bara, alltså det är superlångt. Leo! Du gör ingenting. Kan du förklara, vad ska du göra imorgon? Åka till racerverkstan. Racerverkstan? Ja. Mm. Men du, jag tänkte på en sak. Mm. Är det inte bättre om du stannar hemma för du ska sitta väldigt länge i bilen? 9 timmar. Ja. 9 timmar. Är det inget mycket eller? Nej. Okay. Jo, jag vill följa med. Jag vet att du vill följa med. Och så ska ju ni få sova hos våra kompisar. Ja. Som bor väldigt nära där de har, alltså där go-karten finns. Men sen är det 9 timmar hem också på söndagen. Ja, han sa det bara, vi kommer åka på badhuset på söndag. Jag bara, alltså ni kommer ju komma hem på natten på söndag. Ja. Han bara, va? Ja, nu fattar jag. Jag bara, ja, det tar jättelång tid. Men ska det bli kul att åka med pappa? Ja. Jag ska få åka själv liksom. Och jag, kul att göra någonting själv med pappa. Ja. Det var länge sedan så packar vi en, så packar vi en matsäck. Så tar vi med oss. Och så får stanna vi. Vi äter precis vart du vill. På vägen var du sugen på. Och så måste du ha snacks i bilen, va? Ja, lite godis och sånt. Ja. Och minum Nutella. Och ja. Men du, vet du vad jag tror? Pappa kan göra Nutella-macka till dig. Jag kan göra den ikväll. Ja, men du kan ju faktiskt... jag ska ta fram din ryggsäck. Så kan vilken ryggsäck? Sonic-ryggsäcken. Så kan du packa... Båda två behöver du. Nej, det tror jag inte. Nej, en behöver du nog. Men ja, så det blir väldigt spännande. Jag hoppas att du kan finna någon slags. Jag kan gå och hitta under dagen. Så de får följa med lite i bloggen. Ja, det tror jag. Eller hur? Kan man hämta den då? Ja, hämta den. Jag tror att den har några spel. Mobil och sånt i bilen. Jag tror inte att den har några spel. Alltså, sluta. Alltså, tror du att jag får åka finbil eller? Mm. Du säger ingenting. Jag har inte sagt att du ska ta din bil. Nej. Nej. Men du, får jag ta på den då? Ja. Får jag? Ja. Okej. Okay. Ja. Ska vi gå ut och lasta lite takbox här när vi har 18 minus? Ja. Men pappa, får jag sitta längst fram med dig? Jag ska åka med takbox också. Jag åker med sittvängen, vi ska inte lägga en massa onödiga mil på fåren. Okay. Det... Ja, det ska bli väldigt spännande att se hur det här urartat sig. Och det är en helt ny sport som de här ska börja utöva. Check! Och vi är väldigt taggade. Check! Du, pappa, du hämtar Sonic-väskan inne i tvättstugan. Och så packar du det du behöver. Ja. Kan du laga maten idag? Åh, oh, herregud. Ja, det ska jag göra det. Tack. Jag kommer sakna dig ju. Inte vara med dig heller. Kommer du? Ja. Mycket, eller? Ja. Trevligt. Ta bort skorna, check. Jag kommer sakna dig. Ta bort skor. Och dessutom så går jag på pappaledighet också. Ja, men det kan vi ta i nästa gång. Strumpor! Prata om det. Strumpor, check. Krubb och hjälpa han packa lite. Nu hör ni. Cirka 30 sekunder efter barnen har gått och lagt sig. Då plockar vi fram godiset. Fredagstaco. Dön. Matlådan till Fredrik och Leo. Frukostlådan. Jag vet, han är supertaggad. Han bara låg i sängen. Mamma, mamma, om vi ska göra det här. Alltså han är helt supertaggad.
Vi ska äta godis. Choklad. Vi kollar på Love is Blind. Det är helt tokig i Love is Blind på Netflix. Det är så sjukt bra. Så nu, det är bara en myskväll. Han ska säkert gå och lägga sig tidigt. Eftersom man ska upp så tidigt och köra hela dagen. Men, ses imorgon. Vaknade väldigt tidigt med sig. Men då är det i alla fall 5:30 när Fredrik och Leopold åkte. Och nu har vi gjort ordning oss lite, vi äter lite frukost och vi ska åka till våra kompisar. Det är 26 minusgrader ute idag. De har en madrass och en madrass, två madrasser. Vi ska ta med oss madrasser för att om det är så att det ändå är schysst ute, så att det inte är super kallt. Nej, jag vill inte madrasser. Eller prova. Yeah. Så vi ska käka lite lunch där och bara spendera förmiddagen där. Jättemysigt. Är ni redo barnen? Ja! Ja! Precis kommit hem. Vi hade svinmysigt hos Mia och Mattias. Alltså det är bara så sjukt kallt. Men det var faktiskt helt okej att vara ute med barnen ändå. Annars brukar det kunna vara så att liksom det är alldeles för kallt. Men det är vindstilla. Då brukar det kunna gå bra. Men det är i alla fall 23 minus här nu. Jag ska lägga ifrån mig klimat då. Hampus ringde, min kompis. Han ska komma förbi och fika lite. Jättetrevligt. Han sitter och kollar på film, äter lördagsgodis. Det är väldigt harmoniskt och lugnt här hemma. Bara två barn och ingen man. Väldigt lugnt och skönt. Kan ni hålla med om det? Att det blir väldigt lugnt. Jag skojar bara. Nej men, så vi ska väl egentligen bara med fika och mysa lite. Och jag tror, egentligen skulle jag vilja rensa ur kylskåpet och städa och liksom organisera det och slänga massor med gammalt skräp. Det tänker jag inte att jag ska göra nu när Hampus är, för det känns otrevligt. Så det kanske gör det senare om jag får feeling. Eller så gör vi det imorgon. Men jag måste i alla fall göra det. Men jag tänker att idag, jag tror att vi beställer mat faktiskt. Jag och barnen. Vi myser så också. Det går bra för Fredrik och Leo i alla fall på roadtrippen. Jag har varit så otroligt dålig på att vlogga i helgen. Alltså jag får så... Alltså jag får lite så här dåligt samvete för er skull. Men som jag sa igår, bara för någon sekund sedan, så var ju Hampus förbi här en sväng. Och ja, men vi myste med barnen och lekte och fika. Och sen liksom gick det så många timmar och sen var det helt plötsligt middag. Och jag bara, gud vad ska vi äta? Och... Men då beställde jag mat och så var Hampus kvar och käkade pizza med oss. Så det var en väldigt liksom eftermiddag bara med vissa på oss prata. Och jag glömde helt bort kameran. Nu är det söndag morgon. Jag och Lorenz ska faktiskt till skidbacken idag. De har lite så här jippo där idag för att det är tydligen World Ski Day. Så Lara ska få vara hos mig sen. Vara med henne och mysa lite. Och så jag ska liksom ensam till backen med Lorenz, vilket känns jätte lyxigt. Sa jag det här igår? Jag tror inte jag sa det. Nej, så det ska bli skitlyxigt att få åka dit bara med han. Så vi
har precis ätit frukost och ska fixa ordning oss inför dagen och åka dit. De skulle ha någon tipsrunda, de skulle bjuda på korv och ja, men ni vet, lite aktivitet liksom. Det är fullt lika bra väder som det var igår. Det är inte lika kallt idag, vilket ändå är skönt. Men solen lyser inte än, och det hoppas vi ska komma fram. Fredrik och Leo, de har också satt sig i bilen för att åka hem. De har ju haft jätte mysigt. Jag sa ju det till Fredrik, kan vi filma lite? Men han har inte filmat någonting. Men Lovisa skickade faktiskt en video igår när de badade bubbelpool och la sig i snön och rullade och grejer. Och de hade skitmysigt och de hade ätit jättegod middag. Och, ja. Jag bara känner bara, vad avundsjuk jag blir att jag inte fick träffa dem. Att det bara var Fredrik och Leo. Så vi var där och Misa. Men ja, de är på väg hem. Och go-kartsen var ju jättebra. Och det känns jätteroligt. Så att det skulle bli väldigt spännande. Alltså som sagt, som jag sagt, det känns som att man har kommit över en punkt med liksom småbarn. Att nu helt plötsligt börjar man få större barn, vilket känns så skrämmande men ändå också väldigt, väldigt kul. Tycker vi. Så det ska bli kul att se liksom hur den här delen av livet blir liksom med såna här aktiviteter. Galet. Nu, Lorenz, är vi redo? Ja. Är du redo att åka med bara mamma? Ja. Vilket lyx. Så kan vi liksom åka stora liften tillsammans och grejer. Kan vi åka skogen flera gånger? Men inte stora backen. Nej, vi behöver inte åka stora backen. Idag är det bara du och jag, då kan vi göra precis vad vi vill. Mm. Kan vi åka i skogen, kan vi åka stora liften. Mm. Jättemysigt. Mm. Ska vi bara på med... Jag har inte ens öppnat vår taklucka, eller vad heter det? Takbox någon gång. Det måste mamma testa. Ska vi på med Lorens pjäxor och grejer. Hoppsan! Kul! Street on clouds instead of the concrete I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care cause I am on my way. Up and I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise. Up, no I won't stop, it is my time. Vi har precis kommit hem från backen. Ja, det har vi. Var det kul eller? Ja, det var kul. Det var super, super roligt. Ja, jag hittade. Bra. Majsan och Lara är på väg hit. De hade varit ute på shoppingtur så jag behövde inte hämta henne ens. Hon sa att vi kommer upp till er. Jag ska redigera en liten reel här nu tänkte jag. Jag och Lorenz spelade in lite när vi var i backen. Oj, hallå. Sen så ska jag försöka ta mig an vårat kylskåp och verkligen så här rensa ur allt och rengöra ordentligt. Ja, får jag hjälpa dig med det? Ja, du kan få hjälpa till att rengöra sen om du vill. Ja, det vill jag. Mm. Kan du göra det? Ja. Svinbra. Kan vi plocka bort alla saker? Ja, allt ska ut. Ja. Nu ska vi rengöra ordentligt. Fredrik och Leo tror jag kommer hem runt 6-7 tiden. Så det blir inte jättesent för dem, vilket är jätteskönt. Så jag kommer få vara vaken ganska länge. Ja, tills de kommer hem. Absolut. Kommer röra dig på det? Ja, alltså de kommer inte komma hem förrän ni går och lägger någonstans där. Så ni hinner det. Det är jättebra. Men det var en jättemysig dag. Vi gjorde ju en tipsrunda också. Lorenz vann en godispåse. Ja, det hade jag. Och då ska få den. Ja, nej, men det var jättekul att vara ensam med ett barn liksom. Men man märker att han saknar liksom en kompis, alltså Leo. Han saknar Leo. Jag är inte mycket värd liksom så. The fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way. I won't slow down. Yeah, I am on my way. I won't slow down. I'm strolling down the street with all of my favorite songs on repeat. I'm dancing through. Everything's
Nu är det mycket, mycket fräschare. Fortfarande mycket grejer. Men bort med allt som var dåligt och så rensat och ni ser här, Fredrik kommer hem nu och med kartar. Otroligt nöjda barn. Men jag tror den som var mest nöjd, det var Lara. Det var Lara. För att de skickade ju med, eller vi köpte ju olika så här race-dräkter. Och en av dem liksom passar ju henne, den är lite stor, men hon tycker att den passar. Så det är så himla kul. Kanske få in henne på karting också när hon är tillräckligt gammal. Det är året de fyller 7. Visst är det så? Jag tror att de får börja tidigare också nu, men jag har läst lite mer. Men ja, okej. Okay. De får börja tävla året de fyller 7. Ja, i kadett i klassen. Just det, det är ju nu det här året då. Vi har mycket att lära oss om det här, för jag vet inte utställningen, eller på att säga. Det kanske är någon som kollar, som har koll på karting. För vi har inte, vi är väldigt nya på det här. Det ska bli väldigt kul att se när liksom... Jag tror du kommer där. Jag kommer dö av rädsla. Nej, jag tror inte det. Uh-huh. Jag tror du kommer vara helt hypad, helt till dig, för de är så duktiga, tror jag. Det tror jag med. Alltså, de har ju otrolig kontroll. Det ser vi ju bara på när de har kört fyrhjulingarna. Liksom. De har extremt bra kontroll. Så att jag tror att det kommer att gå bra. Jag tror att det kommer att vara jätteroligt. Jag har varit otroligt dålig på att vlogga idag också. Men det har verkligen varit en sån helg faktiskt. Och jag ber om hemskt mycket om ursäkt över det. Men imorgon så är det måndag igen. Och ready to rumble. Hörrni, ta hand om er så ses vi igen nästa gång vi uppdaterar. Puss.